och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har tänkt så här att ni ska få lov att hänga med mig på lite second hand rundor. Tanken är att jag ska besöka 3 olika second hands. För jag är ju på jakt efter lite olika grejer, bland annat stolar, en drickvagn, några lampor, krukor. Lite olika saker. Så de kommande dagarna så tänkte jag att jag ska besöka lite olika ställen här i Helsingborg. Nu är jag framme på ett ställe som heter Loppis Framtid. Och på det här stället så kan man hitta mycket fina saker. Vi hittade till exempel skänken som vi har i köket här för bara 100 kronor. Dock så tycker jag inte om det här stället eftersom det står inte priser på någonting, utan och det finns här olika avdelningar och man får typ ta saker och så får man gå till kassan och så får man reda på priset där. Eller om man köper möbler så får man snacka med någon snubbe som typ ger en ett pris. Och jag hatar när det är så, för att jag vill gärna veta vad saker kostar innan. Så att, ja men alltså typ så här att man kan välja kanske. Ja men den här kostar kanske 60 kronor, ja men då kanske jag tar den här andra som kostar typ 30. Ni fattar. Jag tycker inte om när man inte får lov att veta priset innan. Jag hade uppskattat väldigt, väldigt mycket om det satt prislappar på saker. Det gick inte bra för mig här. Jag hittade ingenting och här var väldigt lite saker. I somras när vi var här så hade de öppet liksom ännu en till lokal som bara var fyllt med möbler. Nu var det bara en jätteliten lokal. Alltså det stod att de skulle ha öppet mellan 10 och 16. Men typ så här, varje liten del har typ egna öppentider. Så det var någon som inte öppnade förrän 12. Så ja. Herregud, vilket hemskt ljus. Jag ser ingenting. Solen är så stark. Jag såg ingenting när jag körde hit. Jag ska bara köra till Åhléns outlet. För att där är lampa som jag har velat ha så jävla länge. Om de har den så köper jag den. Det här var också ett litet fail. Jag kunde inte hitta den här lampan. Jag är så ledsen att jag inte bara köpte den för att jag följer dem på Instagram. För att jag har sett att de har lagt upp flera gånger om att de har haft de här lamporna. Så tänkte jag, eftersom de så ofta har lagt dem upp att de har fått in dem igen, så tänkte jag, då har de säkert det. Men nope, det var ingen lampa. Dock så köpte jag en sak. En sak som jag har velat ha skitlänge, som har varit assvårt att hitta. Det är så här sugrör som är i glas. Jag har köpt pennor. Jag kollar ju på en del personer som gör bullet journal videos. Det är jättemånga som säger att de här tuschpennorna är bra. De är väldigt billiga. Och jag har ju såna här Tombow heter de. Pennor. Och de är alltså skit bra. Men en penna kostar typ så här 40 kronor. Så jag tänkte, varför inte jag provar dessa. Här är så himla många olika färger. Jag ska ha en live ikväll, så jag behöver fixa visningsbilden som vanligt. Så det var varenda gång jag ska ha live. Men i denna live så ska jag faktiskt spela Sims. Jag har gjort det en gång innan. Det var någon av er som ville att jag skulle göra det igen. Så jag tänkte att ikväll får det bli ett litet husbygge. Thank you.
I förra vloggen så fick ni ju vara med när jag skulle ta foto och sånt här. Men då var det ju så jävla grått och mörkt. Men en dag är det jättemycket sol, jättefint väder. Så jag ska försöka ta någon av de bilderna nu. Kolla här som hon här njuter. Sen har han mynta i den leksaken också. Som blir helt galen. Oj, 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 oj. Efter många om och men så har jag äntligen tidsinställt den här liven. Jag kunde så här inte... Själva skärminspelningen av simset kunde liksom inte täcka hela. Så att det såg väldigt konstigt ut. Fan, nu kom jag på en sak jag måste lägga till också. Jag har ju inte lagt till... Alltså så här att man kan se maj. Nej men herregud, katten håller på att ramla ner. Katten håller på att ramla ner. Hur ligger du? Hallå? Dagens middag blir jätteenkelt. Vi har bara tagit en mozzarella fryspizza och sen så har vi veganska gyros som vi ska lägga ögon på. Vi är för oss att få rådhuset. Nej, vi har bara förstått. Så här blev pizzan och sen så har vi bara gjort en väldigt enkel dressing till. Jag har gjort mig en liten kopp med te, lite chai-te, så ska jag gå och sätta mig och starta liven. Hej och välkomna till en ny livestream. Jag är klar med liven nu, alltså det gick åt helvete i början för min mikrofon på hörlurarna funkade helt plötsligt inte. Och sen så skulle jag använda Sebbes hörlurar men de typ dog. För att man var tvungen att ha igång ljud och sånt här. Så, man hörde mig inte överhuvudtaget i början. Men jag hann faktiskt bygga färdigt ett helt hus. Så det är ändå... Det brukar inte hända. Dock ett mikrohus, men ändå. Ska du skrämma livet ur mig va? Ska du ge mig hjärtinfarkt? Va? Jag blir skiträdd. Och sluta välja ner mina kaktusar. God morgon. Det är dags. Ännu en gång. Second hand. Alltså det blåser så mycket. Varför är det stormar idag? Idiot. Fan, idiot. Kolla på din sida, din jävla kuk. Nu är jag på Erikshjälpen och Erikshjälpen är min favorit second hand butik här i Helsingborg. Den här butiken är jättebra. Den är stor, där finns mycket saker. Alltså där är typ alltid någonting fint. Det här är ordning och reda i butiken. Det är inte så att det liksom står huller om buller överallt och man liksom så här måste gå och alltså kolla jättenoga för att kunna hitta någonting, utan man ser sakerna och det finns utrymme till att titta och man får lov att reservera saker ifall man skulle behöva, ja, fixa bärhjälp. De bär in sakerna i bilen. Bra priser, alltså den här butiken är, jag älskar den här butiken. En av grejerna som jag är ute efter på second hand, det är ju en drickvagn. Och det var faktiskt en drickvagn där inne.
Men den ser inte riktigt ut så som jag vill att den ska se ut. Den var ganska dyr och så den kostade typ 600 spänn. Det var ganska mycket fina saker, många fina möbler. Men det är ingenting jag behöver. Jag köpte en sak. En liten sån här korg. Nu så ska jag faktiskt köra till ett ställe som jag aldrig har varit på innan. Pingstkyrkans second hand. Har ingen aning om var det ligger. Det står att det ska ta 6 minuter att köra dit. Alltså jag hatar Google Maps. Här så är de bara, oh här är en väg, här är ingen väg. Det är en parkering. Här går ingen väg. Alltså jag hittar hit och jag låg i fel filer och alltså det är så svårt att planera sin körning, alltså så här, när man inte vet vad man ska, vilka filer man ska lägga sig och sånt här. Och om man har inte lagt sig rätt fil från början är man ju fucked när man ska svänga. Så jag fick göra en sån här riktig fuling för att kunna komma in här på denna vägen. Men alltså varken i kartor eller Google Maps, de ville leda mig på en väg som inte fanns. Ni fick inte hänga med på detta, men jag var i alla fall på Lidl och handlade innan jag körde hem. För vi behövde, ja, läcka och handla lite. Så jag har lite allt möjligt som jag har köpt. Så här kommer det då. Så på Pingstkyrkan second hand så var det ju väldigt mycket mer kläder än vad det är på Erikshjälpen. Alltså det var så mycket kläder. Och även fast det var så här jättemycket grejer så hade de ändå organiserat upp det i färg. Så det var ganska lätt att hitta. Typ som jag vet ju att jag typ vill ha beige och vitt. Så då gick jag bara till de delarna och kollade på det. För att jag är ju inte intresserad av kanske blåa grejer, rosa grejer. Det var faktiskt ganska lätt att hitta saker som ändå var fina utan att man behövde spendera jättemycket tid på att leta. Jag köpte faktiskt två plagg. Den ena är bara en sån här beige skjorta som jag tyckte var fin. Jag har en liten lista på min mobil på kläder som jag vill köpa. Och där har jag bland annat så här en stor skjorta. Den här kostar 69 kronor. Sen så hittade jag en typ skjortjacka som var skitsnygg. Som var brun och typ så här lite mocka. Men den var aningen liten. Den skulle varit en storlek större så hade den passat. Och jag vill liksom inte köpa någonting som inte är perfekt. Sen så köpte jag även den här svarta långa kjolen. Den här tänker jag att jag ska ha i vår. Till typ så här en stor stickad vit tröja eller något sånt här. Jag har faktiskt kollat på såna här kjolar på H&M. Så hittade jag denna nu. Den kostade 59 kronor. Så det blev inte så mycket shopping. Men ja, alltså man ska inte köpa saker om man inte hittar någonting som är exakt det man vill ha. Det var en sak som inte fanns på Lidl och det var såna här sushi-papper. Nori ark. Så vi ska bara gå till ICA nu och se om de har det där. Yay. Jag ska testa att göra en sak som jag aldrig har gjort innan. Jag ska göra typ så här fake lax med på tofu. Så risvinäger och sån här. Ja, vi provar. Jag slänger även i en grönsaksbuljong. Lite lökpulver. Och gurkmeja. Jag häller på kokande vatten. Då ska jag bara göra allting till en marinad med stormixen. Tofu som jag köpte. Så delar jag denna på 3. Och så skär jag ett mönster i den. Så att den ser ut så här. Och som vanligt marinerar jag i en sån här liten matlåda. Och så tar vi och häller på marinaden.
Nu ska jag testa att göra egen majonnäs. Om ni vill göra sån här själv så följer jag det här receptet. Så vi ska ha 1,5 deciliter avokadoolja. Jag tror hon sa. Varför hon inte skrivit det? 1 tesked kikärtor. 1 tesked. 1,5 tesked äppelsyror, där det går. Salt, peppar. Det blir ju inte fast. Eller hon kanske inte sa 1 tesked kikärt. Jag vet inte. Är det gott? Oh jävlar vad starkt. Kolla, alltså det smakar ändå majonnäs. Och hon kanske sa något till annat när det kom till det här. För det var kikärtsbadet som liksom gjorde det tjockt. Då tar vi en sån här gammal Hellmans förpackning så ska jag få över det där. Nu kanske ni så här får lite smak på vad det kanske är jag ska laga för någonting. Vi ska göra en sån här tallrik med ris och lax, sriracha, majonnäs. Men jag ska ju då ha vego lax och sen då vego majonnäs som jag nu har gjort. Så ska jag bara hälla över resten av spadet här för att jag tänker att jag kan göra mer majonnäs. Och sen imorgon, jag tror inte jag orkar idag, ska jag göra rostade kikärtor. Att jag reagerat på deras produkter innan. Så jag tänkte att jag skulle prova den lilla först. Men herregud vad liten den var. Jag spelade bara in en liten snabb haul. Lite saker jag köpt. Jag har även hunnit redigera den och lägga upp det på TikTok. Jag tänker att TikTok är ändå en så här ganska bra plattform. Att bara så här lägga upp såna här små grejer som kanske inte är så jättekul att se på typ i vlogg och så här. Jag fick köpa mig en ny mikrofon. För Selma bet sönder den här. Jättetråkigt. Men den här ska jag hålla långt borta från Selma. Och det jag är mest taggad på att testa är den här retinolen från Paula's Choice. För att jag vill så gärna testa den. Har hört så himla mycket bra. Jag vågar inte köpa den stora för att jag har reagerat på ganska många av Paula's Choice produkter innan. Så jag är rädd att jag kanske inte tycker om den här heller, eller att min hud inte tycker om den här heller. Så jag köpte den lilla som fanns. Men alltså, den är så liten. Alltså det var så dåligt väder i morse, regnade och piss och skit. Men det har blivit jättefint väder nu på eftermiddagen. Så jag lever mitt bästa liv här i solen. De har ju haft typ så här veganvecka för förra veckan typ, eller förra veckan på Lidl. Och då såg jag de här muffinsarna. Men jag tyckte de var lite dyra. Men idag så var de nedsatta så jag köpte faktiskt. Jag börjar bli lite småhungrig så jag tänker att jag ska testa en sån här. Alltså jag har fått sån, vänta. De ser väldigt, alltså, saftiga ut. Jag har fått sån här jättedålig vana med att jag har slutat äta frukost. Så idag åt jag inte min första måltid först typ klockan 2 när jag kom hem efter jag hade handlat. Alltså det är så himla dåligt för att jag blir liksom jättehungrig nu vid denna tiden. Och sen så, alltså det är jättedumt att inte äta frukost. För jag vet att jag liksom behöver så här ett jämnt intag av mat under dagen. För att jag ska hålla mig på bra humör. Och sen framförallt också för att jag ska få i mig all mat jag behöver äta. Jag hinner liksom inte äta allt jag behöver äta på en dag. Om jag börjar äta min första måltid klockan 2. Men nu testar vi denna. De var ju typ bara saftig utanpå och de var lite torr inuti. De var inte jättegoda. Helt okej, men det smakar lite konstigt. Lite, alltså det smakar som att det smakar som att de har haft något sötningsmedel i som är typ stevia eller något sånt här.
Det smakar så här fake. Idag så vill jag bara ha matlagningen överstökad. Åh, alltså jag är så trött. Så egentligen så orkar jag inte laga mat. Men nu har jag varit jätteduktig och gjort ändå och gjort massa andra saker. Jag tycker ju om att laga mat, så jag tycker ändå det är ganska fridfullt att stå och förbereda allting och sånt. Men just nu hade jag typ hellre sovit i soffan. Men jag har i alla fall gjort picklad rödlök, jag har gjort picklad morot. Alltså det är så gott, om ni inte har gjort det. Får ni göra det, för det är jättegott. Jag kokar pasta till vår pastasallad. Jag kokar ris till maten vi ska äta snart. Och sen så får ju pastan kyla ner sig och sånt. Så jag kanske gör dressingen ikväll. För jag ska göra currypasta. Annars får det bli imorgon. Pastan ska ju inte vara varm i alla fall. Jag skulle egentligen inreda i vardagsrummet idag. Men alltså jag har inte orkat. Så jag får göra det imorgon. Jag ska ta och slänga de här lösögonfransarna nu. För de har gjort sitt och jag har ju köpt nya. Jag är så trött. Och har varit de senaste dagarna. Och det svider i mitt öga. Men jag måste ju ta tabletter för att somna. Och mina tabletter är slut. Och jag hade inte fler recept. Och jag gjorde så här receptförnyelse på 1177. Men det tar jättelång tid. Så nu somnar jag jättesent. Så jag sover ännu mindre än vanligt. Men det största är så här att jag så här intalar mig själv att om jag går upp tidigt på morgonen så kommer jag somna tidigt på kvällen för att jag är trött. Men det hjälper inte. Jag kan ändå inte somna. Och det resulterar bara i att jag är astrött hela dagen. Idag så tänker jag att jag ska testa den här för första gången. Och jag har ju använt den här från The Ordinary. Granactive Retinoid 5%. Den här lilla rackaren. Även fast det bara är 1% så ska den här vara starkare och mer effektiv. Man ska ju inte använda mycket. Utan man ska ju ta lite och sprida ut. Eftersom jag inte har använt den här innan så tänker jag att jag kör den här en gång i veckan nu i början. Typ en gång i veckan i en månad. Och så får jag se hur min hud reagerar på det. Klockan har hunnit bli ganska mycket. Mitt hår är ganska fettigt idag. Jag ska tvätta det, så ni behöver inte titta på det. Jag ska börja på lunchen. Jag och Sebbe hamnade i en liten politisk diskussion som tog lite tid. Så tiden bara sprang iväg. Så nu är klockan 10:12. Jag ska fixa med pastan och så ska jag tillaga kycklingen till Sebbe och sen så har jag köpt så här vegoschnitzel som jag ska ha och skära upp och ha till min sallad.
Här har vi lunchen. Vi har varsin nygräddad baguette också. Och här är sebbesallad med kycklingen. Och här är min. Jag la på lite picklad rödlök. Picklad morot också. På onsdagen så tvättar vi ju alltid våra sängkläder. Så det ska jag göra nu, fast jag ska vänta lite med att tvätta dem, för jag har en annan maskin igång. Jag håller på att tvätta lite kläder för att jag ville tvätta den beige skjortan som jag köpte igår, för att jag vill ha den på mig på lördag. Så jag ska bara ta av lakanen. Alltså både jag och Sebbe bädda sängen i morse. Det var lite dumt. Ta den då. Jag ska faktiskt ta och byta till andra lakan. Jag köpte ju den här ena på second hand. Det såg ni ju i förra vloggen. För att jag hittade ju en sån som vi hade innan. Som jag ville ta skitlänge. Så nu blir det dags för de här. Nej, det är fel. Du vet om det är på rätt håll eller fel? De var på rätt håll. Nej. Jo. Den var inte det. Kan jag berätta för dig? Eller vill du ha lappen på utsidan? Och inte ha den här fickan heller så du kan stoppa in kudden i. Eller? Kuken! Jag kan ta en sån stor kudde. Oj. Nu var det en lapp. Jag ser på den också. Varsågod. Tack. Vilken är Selmas? Den hårda. Och de två likadana. Ja, och sen är det din kudde. Jag kan prata med dig. Jag kan kommentera matchen. Mm. Det tror jag de andra i publiken kommer tycka om. Ja. Du är så snäll mot mig. Varför det? För att du tar det andra tecken också. Alltså, behöver inte jag något med dig för det? Är det rätt då? Är detta mysigt ett tecken? Ja, det tyckte nog. Bara låg sig ner direkt. Och så missar man att hon är. Fast det gör man inte. Och sen så har vi inte rätt. Oj. Idag så ska jag sätta upp den där spegeln här på väggen. Jag flyttade över de här skåpen här för att känna efter om jag vill ha dem där eller inte. Jag vill ha dem där. Så spegeln får åka upp också. Jag vill göra om lite med grejerna som står på skåpet. För att jag vill inte ha den lampan, jag tycker den är jätteful. Så jag tänker att jag ska ta lampan som står i sovrummet. För att mina föräldrar ska ta med sig lite saker när de kommer på lördag. Bland annat en lampa, en lampfot som jag har haft stående i deras källare. Så jag tänker att då kan jag ha den i sovrummet och så den i sovrummet kan vara här ute. Så slipper jag ha den fula lampan. Och sen kan vi sätta lite andra saker där. Jag har bara haft lite grejer där lite tillfälligt. För jag inte riktigt har vetat vad jag skulle ha där. En annan sak som jag ska göra. Det är ju att jag ska flytta ut alla de spritflaskor. Som vi har i skåpet där inne. Och så ska jag göra typ någon form av drickbord. Och jag har ju sagt det innan att jag ville ha en sån här riktig drickvagn. Och jag letar ju när jag är på second hand och sånt här. Men så länge så får vi ha det lilla avlastningsbordet som står där. Här inne har vi ju alkohol. Här är Funlight. Det ska inte stå där. Amaretto. Den här tänker jag ju att den här behöver inte stå på drickbordet. Den kanske inte ser så fint ut. Bara en bag-in-box med vodka. Det var faktiskt mindre antal flaskor än vad jag trodde. Vi hade jättemycket mer för. Got the curtains up.
Så jag har faktiskt några flaskor som jag tänker att jag ska hälla över. För att jag har sån här. Den här. Som den här tequila flaskan är så jävla full. Och även sours flaskorna. Och de är så här, alltså ni ser. Det går typ inte att få bort dammet. För att de är helt så här kladdiga. Så det har satt sig. Den luktar lite suspekt. Jo. Sen så har vi även några glas som tillhör den ena som karaffen. Såna här, så jag tänkte att de får stå framme där också. Jag gjorde om allting jag hade gjort på det här bordet. Jag är inte nöjd med hur det ser ut, för att jag tycker att här är alldeles för mycket svarta detaljer här i den här delen av rummet. Jag ska faktiskt ta och epilera benen. Men alltså, om ni ser på mina ben. Jag har vissa sådana här ställen där, alltså jag tror det är arbetskläder jag har haft som liksom har suttit. Som här växer inget hår. Att det liksom så här har slitits varenda dag. Så att nu helt plötsligt så växer det inte ut någonting mer. Det här är verkligen bästa dagen på veckan, när lakanen blir tvättade och bytade, duschar håret, nyduschad, när man kryper ner sängen, alltså det är den bästa känslan. Köket ser ut som ett bombnedslag. Jag borde egentligen ta disken, men jag orkar inte, så jag ska baka chokladbollar istället. Jag tänkte på lördag så ska vi bjuda på chokladbollar, schackrutor, hallongrottor och så ska vi baka scones. Så jag sprider ut bakningen lite. Så jättemycket med den här kvällen. Så jag tänkte bara att jag skulle säga hej då till er. Tack så jättemycket för att ni har tittat på vloggen. Ni får ha det jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då.